Hej allesammans, det här är min första video. Och jag tänkte fira det med att köpa häst. Så jag har då 2010 Starcoins. Och jag ska köpa denna häst och den ska heta Hawk Beauty. Jag ska heta Hawk. Hawk Beauty. Beauty. What is beauty? Där beauty. Okej. 1, 2, 3. Grattis till din nya häst. Din nya fina häst transporteras till ditt hemstall. Du hittar den inne i en spilter i ditt stall. Lycka till med din nya häst. Jag tror jag köpte fel häst nu. Nej, det gjorde jag inte. Yes. Ja. Men hur lång tid ska detta ta? Jag vill hem. Nu! Ja. Vart är den? Var är den? Åh, så söt. Jag ska då åka till gallerian och köpa en fin outfit till den. Men det kan jag inte göra i videon. För att jag kan bara inte det. Men vi ses i nästa video. Hej då allesammans!